Gustavsberg man ser mellan träden. Okay. Ja, men vi ska inte till Gustavsberg, nej, Erik. Nej, men det är på vägen. Först går man mot Gustavsberg. Sen viker man av innan den där bron. Kommer du ihåg, Erik, att du sjunger inte i det här numret? Ja. Jätteviktigt. Killa, du har sagt det 1000 gånger. Kom, ja. Ni får skynda på lite. Ja, men vi kanske ska försöka gå på leden då, va? Okej. Okay. Det ser skitsnygga ut. Yes. Vi hann. Nej, det är inte öppet. Oj. Hallå? Vänta. Han kommer att öppna. Han öppnar nu. Hej. Ni kan inte komma in, tyvärr. Vi har föreställning. Ja, vi är med i den föreställningen. Ledsen, det är abonnerat. Vad säger han? Ja, vi får väl betala då. Två vuxna och en pensionär. Vadå pensionär? Är det jag som ska vara pensionären? De blir billigare, Erik. Det är bara allt så. Kan du väl säga två vuxna och en student då? Välkomna. Välkomna in. Finns det hörselslinga? Det finns det absolut. Ja, absolut. Välkommen. Är ni redo? Ja. Thank you.